Att skapa ett förtroende mellan den som har gjort en webbplats och den som har besökt en webbplats är ju bland det viktigaste som vi håller på med. Det är bland de viktigare sakerna vad det gäller trovärdigheten för en sida. Jag tänkte vi skulle ta och titta på en av de sakerna som betydligt ökar trovärdigheten på en webbsida och det handlar om kontaktinformation. Alla webbsidor behöver någon form av kontaktinformation. Kontaktinformation på en sida kan exempelvis bygga förtroende mellan den som gör webbsidan och den som besöker webbsidan. Eh, kontaktinformation kan också bidra till att eh, folk faktiskt tar kontakt med webbplatsen om man exempelvis säljer något på webbplatsen. Att, eh, titta på kontaktinformationen ur ett Search Engine Optimization vinkel så är också där kontaktinformation bra. Så kontaktinformation är väldigt viktigt för varje webbsida på webbplatsen. Nu är det så inte att kontaktinformation, det betyder ju inte att vi ska ha ett sånt där kontakta oss formulär precis överallt. Det betyder snarare att du vill låta användarna veta att du faktiskt finns. Det är en person som har skrivit den här texten. Du vill helt enkelt humanisera det som du har på webbplatsen. Har du exempelvis en adress eller om du har ett telefonnummer eller mejladress Lägg in det på sidan. Låt användarna tydligt veta att det är en riktig människa som står bakom den här informationen. Tänkte vi skulle ta och se ett litet exempel på det här och det vi gör är att vi kikar på en artikel som kommer från Smashing Magazine. Och i det här fallet så har vi då en post som handlar om någonting som så många poster brukar göra. Vi har här att, en liten information att det är tydligen Frederick O'Brien som har skrivit det här. Frederick O'Brien är en klickbar länk så naturligtvis vi klickar på den där. Det här ger mig en information som finns i POP-världen lagrad i en fil som heter author.pop Det där är en generell fil som visar upp information om skribenter så author.pop är filen vi ändrar i om vi vill ändra hur presentationen av skribenten ska se ut. I det här fallet så får vi reda på namnet på skribenten. Vi får en bild på skribenten. Och lite information om skribenten. Hela det här informationsblocket som vi har framför oss ger mig en trovärdighet eller ger webbsidan trovärdighet. Jag vet mycket mer när jag läser det här att det här är på riktigt. Därför att det finns en riktig person som har skrivit det här. Kontaktinformation på webbsidor behöver absolut inte vara kontaktformulär men det syftar till att få mig som besökare av en sida säker på att det är en riktig människa som har skrivit det här. Nu är det ju visserligen riktiga människor som skriver det mesta som finns på nätet men det kan alltid vara en bra idé att förtydliga det där lite grann. Lite fler saker som har med UX att göra tänkte jag vi skulle nämna. Vad det gäller scrolla så vi gillar att scrolla. Människor är väldigt duktiga på att scrolla. Långa webbsidor behöver absolut inte vara en nackdel. Vi gillar helt enkelt att scrolla. Vi gillar att klicka men scrolla är ännu bättre. Call to Actions tänkte jag vi kunde nämna lite grann om också. Responsive design, vi kan som tillverkare av en, besök, av en webbsida aldrig veta vad för enhet som besökaren kommer att använda sig av när den besöker oss. Så det här är några saker jag tänkte vi kan ta och prata lite grann om. Vi börjar med scrolla eller klicka. Man kan antagligen göra sin navigation på ett sånt sätt att vi undviker att klicka. Vi kan bygga navigationen på ett sånt sätt att för att komma åt information så kan man behöva scrolla, skrolla, scrolla för att komma fram till informationen vi sökte. Alternativt så kan vi ha en undermeny där man klickar på rätt sak att komma fram till. Man har naturligtvis undersökt de här två sätten att ta sig till informationen som man sökte och det man har kommit fram till är att människor gillar att klicka... Äh, förlåt! Människor gillar att scrolla. Vi scrollar gärna för att hitta på information. Om vi tittar på många tjänster som finns för mobiltelefoner exempelvis Facebook, Instagram, TikTok och så vidare. Alla de här har gett oss eh, en förkärlek för att scrolla för att hitta saker och ting. Att eh, scrolla saker kräver dessutom mindre ansträngning. Vi scrollar snabbt och lätt med fingret. Vi scrollar lapp snabbt och lätt med scrollhjulet på musen om vi sitter med en sån enhet. Så vad det gäller scrolla eller klicka, så lite förkärlek för just scrolla där. Människor gillar att scrolla igenom saker och ting. En webbsida har ju en scrollist längst bort till höger. Om ni inte visste det så har den faktiskt det. Jag säger det därför att den här scrollningslisten var någonting som förr användes i ganska hög utsträckning. Nu för tiden så finns det ingen som använder scrolllisten längre. Det vi gör nu är att vi använder scrollhjulet på musen för att scrolla. och på laptoppar och mobila enheter så använder vi finger för att scrolla igenom textinformationen. Om man tittar på scrollistens utseende och över en lite längre period så ser man att för 20 år sedan var scrolllisten väldigt bred och sedan när scrollmöss började komma så blev scrolllisten avsevärt mindre. Och när mobiltelefonerna kom så blev scrolllisten några futtiga pixlar bred. Så scrolllisten är ingenting som vi använder längre eftersom vi scrollar helt enkelt med fingern eller pekfingern beroende på om det är en mobil enhet eller en dator vi är på. Så summa summarum, var inte rädd för att tillverka långa sidor. Vi tycker som människor att det är helt okej okay med långa sidor. Tycker däremot inte så mycket om att klicka på saker och ting. Call to action är en form av navigation som uppmanar besökaren att göra något. Man brukar oftast ha en tre stycken sådana här Call to Actions på en sida och man kan då välja att placera sina Call to Actions över eller under The Fold. The fold är det som om vi tänker oss en nyhetstidning. Den är ju delad på mitten och mellandelningspunkten där den som går tvärs översatt sida den kallar vi för the fold. På samma sätt så används uttrycket the fold på en webbsida också. Allting som syns på skärm när vi kommer till en webbsida befinner sig ovanför the fold. Saker och ting som finns nedanför skärmkanten är under the fold. Om vi har en lång sida så kommer således merparten av sidan att vara under the fold. Call to action brukar oftast vara tre stycken tydliga saker, tydliga vägval vi kan göra för att på något sätt locka besökaren att utföra en viss action. Responsivitet är någonting som knappast längre ens behöver nämnas. Vi kan i dagsläget inte veta vilken typ av enhet som besökaren använder. Vi kan inte på en webbsida säga att den här webbsidan bör besöka med en sån här typ av enhet. Det är vi som utvecklar sidan som är ansvariga för att se till att sidan fungerar bra, oavsett om man har en stor stationär dator eller en liten mobiltelefon. Sidan ska fylla sin funktion oavsett vilken enhet som, som besöker sidan helt enkelt. Responsiv webbdesign är ett mycket större koncept än att layouta om prylarna på sidan beroende på vilken enhet som används. Responsiv webbdesign handlar om att vara medveten om i vilken miljö som sidan besöks. Om jag till exempel surfar till SJs sida från en desktop, ja då kan jag förvänta mig att besökaren som kommer till sidan antagligen har ett par minuter över och jag kan presentera viss information för besökaren. Om besökaren istället kommer till sidan på en mobil enhet, då är det antagligen viktigare att visa upp tågavgångarna som går snart att visa upp ett sökformulär där jag snabbt kan ta mig till sidan att söka fram information om tågresor. Att göra responsiv webbdesign handlar inte bara om att lay layouta om elementen utefter hur stor enheten är utan det handlar till väldigt mycket hög utsträckning om att känna sin användare och veta vilken information är det användaren troligen söker just nu. Några avslutande saker. User experience och eh, hela grejen med att designa med, eh, med personen i fokus. Att jobba med user experience är fräckt. Att jobba med UX är viktigt. Det är engagerande. Det tar tid att jobba med UX. Att göra en bra UX-sajt tar tid. Det är många saker man behöver göra för att komma fram till en bra UX. Men det vi inte ska glömma av det är att content is king. Det du placerar på din webbsida är trots allt det viktigaste. De ord som du skriver eller det budskapet du har, det är det viktigaste på din sida. UX är väldigt bra att hjälpa besökaren att hitta till rätt content. Men den content som du har på webbsidan, det är faktiskt den viktigaste saken. Det är anledningen till att folk besökte din sida. Det där var mycket UX på en och samma dag. Jag tackar för mig. Ha det gott!